Jag nickade och log tillbaka åt alla håll. Åklagaren Peter stod i dörröppningen med armarna i kors och såg måttligt road ut. Han vägrade att möta min blick. Efter några sekunder tog Rickard till orda igen. Vi har alltså en bekräftad seriemördare. Vi har kunnat knyta även det senaste mordet till samma gärningsman via DNA. Och jag antar att alla sett Expressens löpsedlar idag. Det tog inte lång tid för mig att räkna ut att det här handlar om en seriemördare, och vi kommer att gå ut officiellt med det på presskonferensen klockan 14.00 i eftermiddag. Expressen har inte varit villiga att släppa ifrån sig sms:et, men jag vill att Andersson och Preussler åker ner och pratar lite med dem om det, ser vad ni kan få. Kom ihåg att ta det lugnt, de kan fortsätta hävda källskydd och då får vi aldrig se det. Två poliser, en ur det yngre, vältränade gardet, och en ur det äldre, aningen mulligare, lägret, nickade unisont. Rickard fortsatte. Det är otroligt viktigt att vi identifierar den här killen så snart som möjligt. Han kommer att fortsätta mörda tills vi tar honom. Han såg ner i sina anteckningar. Nej, jag har nog inget mer just nu. Tack allihop för ert engagemang. Ni vet precis var ni kan hitta mig dygnet runt, om det är något. Han log. Lennart, din tur. Lennart nickade och gick fram till Rickard. Han bläddrade lite i sina papper. Ja, det behövs öppnas en tipslinje för allmänheten. Det fixar ni på kuten. Lennart tittade upp på en mörkhyad man i 30-årsåldern med allvarlig min. Indier var min gissning. Vi ser till att den finns uppe innan presskonferensen, sa han. Ja, underrättelseroten, den kallas för kuten. Snyggingen heter Munir, viskade Tova i mitt öra. Jag nickade och försökte låta bli att le och titta på sagda snygging. Bra, Lennart vände sig till andra sidan rummet. Predde, jag vill veta allt om kokainet de blev mördade med. Prata med Gabriel för att få en kontaktperson på labbet. De har lovat förtur på alla tester. Predde, med de enorma axlarna, nickade lugnt. Sen vill jag att varenda blaska med vimmelbilder kontaktas. Jag vill ha in vartenda foto som tagits på de som hängt på krogarna kring Stureplan de senaste 6 månaderna. Hitta tjejerna på bild och ta in varenda kille som står bredvid och dräglar i deras urringningar. Kolla med krogsektionen, de kan säkert också ge oss en lista på killar och ta ett snack med. Karnberg, du ansvarar.